tillbaka till en ny video här på min kanal. Det är jag som är Kapten Emil. Vi fick mycket feedback på förra videon där jag spelade gissa karaktärerna. Där många av er ville att jag skulle ge mig på att gissa flaggor. Och som ni ser här, det är difficult som gäller. Jag hade alltså problem sist med att klara medium och easy. Så givetvis vill ni att jag ska ge mig på den svåra också. Så att jag tänker att vi testar. Jag lovar ingenting, men vi måste ge ett försök i alla fall. Så nu kör vi. Här har vi Kanada. Kanada. Boom. Det här borde räcka med att skriva USA. Inte en aning. Vad kan det här vara? All right, Mexiko. Så Mexiko fick vi alltså ta och fuska lite på, för den hade jag inte koll på vad det var. Men det här vet jag, det är England och det är UK på engelska. Oh, vänta, det här också vet jag, det är Ireland. Det är alltså Irland med deras orangea. Alltså hörni, det här går frackans bra måste jag faktiskt säga. Jag känner att det här har jag bättre koll på än karaktärerna. Det här är Kinas flagga, det känner jag igen. Det här är Japans flagga. Japan. Ja. Oh, vänta här, vänta. Jo. South Korea. Sydkorea är det. Det är mycket asiatiskt just nu. Det här måste vara... Ryssland. Yes. Vänta här nu. Den här känner jag igen. Jo, det kan vara South Africa. Sydafrika. Ja, det var det. Stämmer. Hörrni, vi ska ta en liten check nu. Vi är ungefär halvvägs. Och jag måste säga att det går ju förvånansvärt bra. Än så länge. Men man ska inte ropa hej igen. Kan det här vara New Zealand? Zealand. Jag vet inte om jag stavar rätt. Zealand. Nej, vänta, förlåt. Där, det är inte Nya Zeeland, det är Australien. Australia. Såja. Hörrni, hur många rätt har ni hittills? Kommentera jättegärna i kommentarsfältet. Har ni satt allihopa eller har ni behövt gjort som Herr Kapten Emil och fuskat på en eller flera? Men kommentera jättegärna hur många rätt ni har. Här ska vi se. Den här kan vi. Brasilien. Fotbollslandet nummer ett. Här har vi Argentina. Argentina. Kanske. Ja, Messis hemland. Vänta här nu. Jo, den här kan jag. Chile. Har vi full koll på. Här kommer de. Jaman, Jamaica. Alltså, jag måste säga att än så länge... Än så länge så går det väldigt bra. Jo, men den här kan jag. Det är Kuba. Kuba Libre, höll jag på att säga. Nu såg jag vad de skrev. Frankrike. Men här kunde jag faktiskt. Frankrike. Det här är Italien. Vi hänger på de här grabbarna. Den där kunde jag verkligen inte. Hörrni, har ni koll på vad det här är för flagga? Så kommentera gärna i kommentarsfältet. Jag måste ta och kolla upp den här. Aha, Nepal var det tydligen. Jag har fått tvungen att fuska på två ensling. Så två fel hittills. Här har vi Norge. Grannarna till oss i Sverige. Norway. Här har vi Tyskland. Germany. Okej, han skrev det. Men jag skriver ändå. Germany. Bara för att visa att jag kan. Här är vi Sweden. Sverige. Och... här, Finland. Det här... Alltså hörni, vänta. Nu måste vi titta. En endaste kvar. Ett sista. Jag vet vad det är. Jag ska kolla om de vet, grabbarna här. Ja, det var Grekland. Hörrni, vi har klarat det. Woohoo! Men ja, det var inte så tokigt, va? Det gick väldigt, väldigt mycket bättre än vad jag hade trott. Det roliga är att jag kör den som är på medium och den som är på easy.
och klarade den inte. Jag fick ge upp på den här i förra videon. Med flaggorna klarade jag direkt. Ja, det är roligt. Okej, vi ska se. Vad har vi mer? Ska vi till och med våga ge oss ett på extreme? Vi testar, får vi se. Spanien vet jag först i alla fall. Polen kanske? Nej. Men vänta, nu ska vi se. Vad kan det här vara? Ja, då har vi fått in lite fans här också. Hej, hej! Kan ni hjälpa mig, snälla? Men vänta, jag känner igen den här så bra. Alltså, jag kan tyvärr inte klara av den här. Vi klarade en, hörni, sen var jag tvungen att fuska. Vi ska se, vänta. Åh, Indonesien. Okej. Ja, vi har alltså klarat första, fuskat på andra. Nummer tre, det är Portugal. Nej, jag stavar fel. Portugal. Yes. Åh, vänta. Här nu. Nej, Tunisien var det. Tunisia. Åh, jag sa fel. Tunisia. Så, boom. Tunisien. Vänta vad jag känner igen den här flaggan. Vad kan det vara? Åh, ser ni att den här har en liten flagg? Ja, det var Egypten. Precis när de skrev det så kom jag på det. Vi kan ju försöka ta hjälp av de här också. Utan att behöva googla själva. Den här känner jag tyvärr inte alls igen. Så att här har vi nummer tre som är fel. Jag måste ta och kolla upp den här. Oh, Marocko kan. Marocko var det. Men man stavar det Marocko på engelska. Marocko. Den här är lite tuffare. Vi har alltså tre fel hittills. Ja, det är Indien. Ah, den borde jag ha tagit. När de skrev det kände jag igen den. Fyra fel har vi nu, för den hade jag inte klarat själv. Den här har jag inte alls. Alltså, okej, vi ska se. Kommer vi vid den här, hörni? Då ska vi ta och ge oss en. Men vänta nu, den där känner jag igen. Det där är Belgien. Okej, vi gör så här. Vi försöker hoppas på att någon kan den här. Och så tar vi oss förbi den för att då snabbt skriva Belgien på nästa. Okej, den här är alltså tydligen Tuvalu. Aldrig hört talas om. Okej, nu måste vi snabba. Belgien. Boom! Vänta, den här kan jag också. Turkiet. Boom eller bang. Vänta här nu, var inte det här Australiens? Nej, det var det inte. Australia. Ja, men hörni, då får jag faktiskt ta och nöja mig där. Vi kom nästan halvvägs med lite fusk. Jag ska ta och resetta min character, gå tillbaks. Boom, bang, död. Nej, trouble take, Captain Evil. Vi tar och ger oss där för idag, hörni. Om ni vill se mig spela det här spelet någonting mer, så skriv jättegärna i kommentarsfältet. Så kan det bli så att vi kanske tar en runda till i det här fantastiska Roblox-spelet. Men till dess, hörni, ha det så himla bra nu. Så ses vi nästa gång. Hejdå!